Du skriver ju Cecilia, i en sån här genre som jag älskar, väldigt mycket undertext. Människorna känner inte sig själva, riktigt. de, de säger inte riktigt vad de tänker. och så. Eh, hur, liksom, hur började du skriva så här? Var det någon författare som du liksom gillade? Så här ska jag skriva? Eller hur kom det sig att du hamnade där? Liksom? Mm. Bra fråga. Eh, jag har ingen aning. faktiskt. Ah, alltså, ah. Det, det är nog bara att jag försöker tänka liksom hur människor är i en sån situation. Ja, alltså att Jag ja. försöker liksom sätta mig in i hur känns det att sitta där och ha det här bagaget och vilja dit. Hur skulle jag agera då? Eller hur, hur är det tänkbart att den här personen skulle agera då? Um, så att Det har nog egentligen aldrig varit liksom ett, ett uttänkt skrivgrepp eller att det här mm. vill jag åstadkomma utan mer bara att försöka vara så autentisk som möjligt. tror jag. Det, det mm. tänker jag mycket på att jag vill att det ska kännas på riktigt. Liksom. Mm. Och att Det inte ska kännas som att Nej, men så där gör man ju inte. Utan Man ska snarare känna att ja, så där mm. gör man. Liksom. Ja, precis, precis. Är det några grejer som du är noga med då. för att det ska kännas på riktigt? Så här, vissa mm. detaljer och sådana saker. Jo, men eh, dels så, så lägger jag ner väldigt mycket tid innan på att tänka vilka karaktärerna är. Jag vet väldigt mycket om dem. Liksom. Så att innan jag börjar skriva romanen eller vad det nu är så, så har jag liksom tänkt väldigt mycket på ja, men hur, hur är den här personen, vad tycker hon om för något, hur, hur såg deras barndom ut. Alltså jag vet väldigt mycket backstory Sen kanske jag inte skriver med det i boken men jag vet det. Liksom. Så dels det att jag vet mycket om karaktärerna men sen också att jag lägger ner mycket tid på dialog. Alltså hur pratar vi? Jag försöker, i, i, när jag redigerar sen då kan jag sitta och liksom säga replikerna själv för att känna om det känns på riktigt, liksom. Så mycket, mycket tid på dialog. Mm. Om, du skulle säga om du läser författaren- när det här inte känns på riktigt, mm. det här, vad är det de gör fel? man sätta fingret på det liksom, i dialogen? Att det är för ja, men... långa repliker? Eller... Menar, att Det kanske känns för skrivet. Alltså ja. Det kanske är korrekt skrivet, liksom, men man mm. säger inte så. Sen, sen är det en balansgång, för man kan ju inte heller alltid skriva precis som man säger för då blir det ju för liksom, blajigt mm. och för många liksom. Mm. Och sådär. <laughs> men, men att ändå försöka hitta liksom, en mellanväg där, så att det känns... Att Det kanske inte alltid är så logiskt, för vi är ju inte så logiska när vi pratar. Vi förkortar ju och liksom hoppar och sådär, mm. så att dra det lite åt det hållet. Ja, men ändå hitta en balansgång mm. så att det blir läsbart. <laughs> ja, men exakt, liksom. att man fattar i alla fall vad <laughs> ja, det handlar om. Men är det några författare som du läser väldigt mycket som du liksom känner att sådär vill jag skriva, några som du är liksom inspirerad av? Jo, men så är det väl. jag kan inte säga liksom, alltså Bodin Malmsten är en sån som har följt mig jämt. Som jag har läst väldigt mycket av, och mycket också när jag jobbade som, som copywriter och skrev i mitt jobb på det viset. Att, alltså hon är så är otroligt duktig på att fatta sig liksom precis, kort och exakt i sina formuleringar. Eh, mm. och Ofta med en liten twist så att det blir något liksom nästan roligt av det svårt att förklara men, mm. men jag tycker att hon är helt suverän på det så henne har jag liksom läst mycket men i övrigt så nej det är nog inga författare direkt som jag bara å så där vill jag skriva utan det kan vara mer att jag inspireras av ofta, ofta inspireras jag av folk som vågar för jag är själv ganska feg tror jag alltså sådana författare som liksom Ja, men det får vara ett sånt här helt ologiskt slut för att jag vill ha ett sånt slut. Den mm. typen av författare som bara liksom mm. kör sin grej kan jag tycka är väldigt inspirerande. Mm. Att det behöver inte vara så konventionellt eller liksom precis. Ja. Mm. Kan du inspireras av när du ser en tv-serie eller film? Och så här? Wow, det där landskapet. Eller Absolut, det? Ja. jättemycket. Så det, alltså jag inspireras lika mycket av liksom tv, film. Eh, Sommar i pet alltså berättande mm. överhuvudtaget. Mm. Mm. Eh, kan vara vad som helst egentligen. så att Det behöver inte, absolut inte bara vara böcker som är liksom inspiration. Mycket det verkliga livet, liksom. att lyssna mm. på hur folk uttrycker sig och mm. sådär. tjuvlyssna lite. <laughs>